Det här är ett brandtal för öppenhet, för att nordisk kultur må överleva i konkurrens med anglosaxisk likriktning. Jag vänder mig till förvaltare av kulturarv, europeiskt kulturarv, nordiskt kulturarv. Min tes är, gör innehållet så öppet som möjligt tillgängligt på Creative Commons, uppladdningsbart på den digitala allmänningen vid namn Wikimedia Commons. Låt bli att göra självmål genom att göra kulturarvet svårtillgängligt, utan försvara oss europeer och nordbor mot amerikansk utarmning och monokultur. Inte i teorin utan i praktiken. Inte till höga kostnader utan till låga. Jag är för kulturell diversitet, för nyfikenhet och för en sund patriotism. Ordet patriotism är kanske fult i Sverige och definitivt fult i Tyskland där jag bor, men det är ett vackert ord i det svenska Finland där jag kommer ifrån. Det handlar om en stolthet över det kulturarv man representerar, fri från arrogans och överlägsenhet gentemot andra kulturarv. Mitt namn är Kai Arnö och rörande digital humaniora är min bakgrund mer digital än humanistisk. Jag startade projekt Fredrika som handlar om det svenska Finland på Wikipedia utgående från min bakgrund som IT-människa. Jag upplevde databasen MySQLs framgångssaga från början 1995 och var med och formade den sedan 2000. Wikipedia körde förr på MySQL, nu på MariaDB och MariaDB var jag med och grundade 2010. Jag är finlandssvensk, ursprungligen från Helsingfors, men nu bosatt i München sedan snart 20 år. I Finland ser jag ett behov att stärka den svenska kulturen på högsvenska och på dialekt. Hotet från förfinskningen tror jag inte så farligt som från amerikaniseringen. När folk känner anglosaxisk kultur bättre än sin egen svenska kultur, då går det inte bra i längden. Jag vill bo i ett Europa som bygger på fenomen som humorgruppen med det trevliga namnet Kai, som kombinerar J-pop med österbottnisk dialekt. I kombinationen av kulturarv uppstår innovationer och då måste byggstenarna vara öppna. Hårdrock är inte min genre, men Närpesgruppen 1G3B har i varje fall insett värde av öppna licenser. Mitt hjärta nära står kulturen i Nagu, som Edith Södergran härstammar ifrån på Mödänge. Nagubon Olle Svanströms paradnummer är Undi kokoträ. I sydväst hörde jag koko som ropa koko. Och jag låg och funderade så visst för mig själv om häsk betyd nej eller jo. Vårt egen intresse är att just vår kultur ska kopieras, annars dör den. Kulturarvets fortbestånd bygger på återanvändning. Kulturen måste vara lätt tillgänglig för att kunna återanvändas. Om hembygdsmuseerna tillhandahåller en bild på en 1800-tals sensor för istjocklek, kanske flera vet att verktyget kallas kölva. Öppnar vi inte upp vårt digitala kulturarv överlever endast den av en ogynnsam upphovsrättslagstiftning starkt subventionerade amerikanska monokulturen. Först spontant privatiserar Disney det allmänna västerländska kulturarvet som nedtecknats av bröderna Grimm, lite som man i Sovjetunionen på 1990-talet norpade åt sig oljekällor. Sedan åberopar man privat äganderätt fast kopian har en tvivelaktig verkhöjd. Men det kommer också goda saker från Amerikas förenta stater. Ett regelverk för allemansrätten kring kulturarvet. Vi talar om tänkare och godartade juridiska experter såsom Lawrence Lessig, Cory Doctorow och Eben Mogle. Ni i Sverige har Rickard Falkvinne. Min vädjan är enkel. Tro inte att värde i kulturarvet som förvaltas av arkiv, bibliotek och museer ligger i penningvärde på licensintäkter. Det värde är lågt. Och även låga krav på licensavgifter skapar friktion som förstör det många storleksordningar större kulturella kapitalet som tillkommer oss alla.
Det kulturella kapitalet möjliggör vår fortlevnad. Förstör inte vår kulturella biodiversitet. Låt alla kulturella blommor blomma. Öppen licensiering är det klorofyll som möjliggör kulturens fotosyntes.